Nu ska vi prata om Sveriges Radios stora musiktävling, P4 Nästa. Det har ju pågått insamling av lokal musik till oss här på lokala stationer, bland annat här från Uppland då. Och 5 bidrag har tagits ut av vår jury. Ja, de 5 bidragen gör upp i den lokala finalen som är den 12 juni på Gottsunda Dans och Teater. Varmt välkommen dit. All information om hur du röstar, mer om de här bidragen, det hittar du på sverigesradio.se/Uppland. Men vi ska också nu presentera dem en efter en under veckan som går. Och först ut med nummer 1. Ja, men vi börjar med nummer 1 faktiskt. Frida Braxell, god morgon och välkommen hit. God morgon, tack så mycket. Vi ska prata mer med dig, men vi tar och lyssnar först. Vad heter låten? Den heter Jag ska bara älska dig en liten stund. Jag ska bara älska dig en liten stund. Jag ska bara älska dig en liten stund. Frida Braxell, jag ska bara älska dig en liten stund. Det här är bidrag nummer 1 till P4 Upplands lokala final i musiktävlingen. P4 Nästa, finalen går av stapeln den 12 juni. Och Frida Braxell är med oss i studion här. God morgon. God morgon. Du berättade om den här låten, hur blev den till? Ja... den blev till när jag skulle gå in i min lägenhet och satte nyckeln i dörren, och precis då så dök det upp någon mening i huvudet som faktiskt är första meningen i låten. Och sen så inom en halvtimme så var låten klar. Jag hann inte tänka jättemycket, ärligt talat. Men det var väl mycket, jag hade mycket tankar kring olycklig kärlek och ifall det egentligen behöver vara så olyckligt. För någonstans så kan jag tänka att man kanske bara kan njuta av att det är en skön känsla att vara kär, även om man vet att det kanske inte slutar lyckligt. I vardagen liksom. Ja. Mm. Jag tänkte på Mona när jag hörde att vi kan prata om pollenallergi eller din hund. Fast du har ju 2 hundar nu. Ja, precis. Så det finns mycket att känna igen sig i. Ja, men vad fint. Igenkänningsfaktor är ändå viktigt. Ja. Men alltså, du livnade ju på att liksom vara ute på visscenen. Ja, jag har visscenen i ryggen. Nu så är det lite andra scener också. I och med att min senare musik, det som ni har hört nu till exempel, är mer åt pophållet, så är jag ute på vanliga kommersiella scener också. Ja. Men tidigare har det varit mycket visscenen. Hur stor är den alltså egentligen? För jag har hyfsat koll på musikscenen i övrigt, men liksom, när det kommer till visor, då tänker man närmast på de stora festivalerna, som Västervik och några till. Men liksom det som sker under det mörkare halvåret och sådär. Ja, men alltså det finns ju flera mindre scener runt om i hela Sverige. Sen så har ju jag lite jobbat med att komma därifrån. Så jag har inte riktigt aktivt tittat på hur många de är, visscenerna. Utan... Det har känts som för många under ett tag. Ja, nej, men det är väl snarare sådär att det där har känts som någon form av bas. Någonting att utgå ifrån. Men det har varit som en trygg plats att börja på. Så jag har liksom, jag har mer letat efter det nya, det spännande, sånt som jag inte har gjort tidigare. Mm. Så det var länge sedan jag funderade på hur stor visscenen är faktiskt. Men du lever på det här ändå, du jobbar med det här? Ja, det gör jag. Ja, det gör jag. Vad tänker du om att tävla i musik? Oj, alltså jag är en så dålig människa när det gäller tävlingar. Jag vet inte ifall jag är en... Ja, men jag är lite så här allt eller inget, tror jag. Jag kommer ihåg, jag tänkte på den på vägen hit, hur jag har varit i tidigare tävlingar. Och den senaste tävlingen jag kommer ihåg att jag var med i, då var jag väl 12 år. Och då var det något lopp i skolan, och jag är inte bra på gymnastik eller något sånt. Och jag tyckte att det kändes så jobbigt där med tävlingen, så jag gav mig, jag bestämde mig verkligen för att nu ska jag komma sist. Så jag gjorde tvärtom istället, och jag var så långsam att lärarna kom och hämtade mig till slut. Så du är ingen tävlingsmänniska? Nej, eller så är det för mycket, så jag vet inte riktigt. För då var det mer, för då kände jag att jag har inte en chans att klara det här. Nu så känner jag mer att den här låten förtjänar ju faktiskt en plats i finalen. Mm. Så jag vet inte, jag kanske förändras totalt. Det ska bli spännande att se. Ta exemplet bara från Melodifestivalen 1979 med Magnus Uggla och Johnny the Rocker. Kom sist i finalen, men blev den överlägset största hiten. Ah, okej, det har jag inte tänkt på. Men så det kan vara lite så omvänd. Ja. Om en tävling. Ja, men verkligen. Men då, jag tänker också, när du har då varit ute och kört på massa visor och sådär. Och mycket stått ensam. Ja. Och så då, när vi hör det här låter ju som det mer kan finnas band i bakgrunden. Det gör det. Jag är inte så mycket ensam. Jag har möjligheten att vara ensam när jag är ute och spelar. Men oftast så har jag med mig en musiker eller hela bandet. Det måste, men jag tänker ändå, det måste vara en
fantastisk erfarenhet. Liksom att åka runt jättemycket själv och vara i massa olika sammanhang. Jag kan tänka mig att det är lite varierande bra kvalitet på ljudanläggningar och allt möjligt. Ja, jo, man får vara med om allt möjligt när man är ute sådär. Definitivt. Nej, men det är en jättebra erfarenhet. Och just det att få möjligheten att lära sig och möta olika publiker, olika storlekar. Då kommer ju du den 12 juni då vara ganska van på scenen. Och du står där då med andra musiker bakom dig, antar jag. Ja, precis. Mm. Kul, då får vi se dig där och spela live. Och vi kommer få höra också din låt under de här veckorna där det går att rösta på de här olika kandidaterna som vi presenterar här i morgonprogrammet under hela veckan. Så du går in på vår sajt sverigesradio.se/Uppland eller söker på P4 Nästa så hittar du all information där. Så kan du också läsa om precis hur du gör för att rösta på Jag ska bara älska dig en liten stund med Frida Draxell eller någon av de andra 5 bidragen. Tack så mycket för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Hallå, jag är med i tävlingen P4 Nästa och tävlar i Uppland. Och nu behöver jag din hjälp att rösta. Det gör du genom att skicka ett sms med den här texten till det här telefonnumret. Du kan rösta 10 gånger. Tack snälla för hjälpen. Ha det bäst.